Jag hänger inte riktigt med på pulsarkvisten, det kan vara Erik där, men efter honom så har vi Sigge och Hampus som jagar. Vi ska se när de vänder upp pulsarna här, vem vi har i ledningen, om det är Erik eller om det är någon annan cyklist. Det är tajt i alla fall i ledningen. Det är 469 såg det ut som, 900 tycker ni var kvar. Är det Filip som har ledningen? Och Sigge och Hampus sida vid sida där bakom. Det är Hampus som får ledningskurvan, men Sigge som heter bra avtag ut ur kurvan. Vi har 969, det är Filip som har ledning, vi har Sigge och vi har Hampus som rullat in under linjen. Sen in på sista sträckan, nu kommer nästa gäng cyklister här, det är 583 där, Uzo. Sen har vi Elliot. Här blir det tajt på slutet, 504-946, det är... där har tagit ledningen. Sen har vi Sebastian Ekman på en andra plats. Sen är det riktigt tajt. Ja, det är en tajt gunga som går in där. Men i ledningen 460-56, Elliot Englund. Det är Sebastian Ekman. Vi har Harry. Jag tror att det är Harry på ledningen. Sebastian Jonsson till Uppsala. Men det är 456 här som rullar in i målin. Elliot Englund från Älvsjö, sida vid sida. Ända in i det ryska. Där får åtomarna. Jag kan inte säga någonting. Det är Vilde Elfvik från Älvsjö som sen har riktigt ordning i våran långa pulsarkurva, kämpade på och har en riktigt bra ledning nu när han går in i andra kurvan. Vi har Axel Norberg i svart som har andra platsen. Sen har vi David Pettersson från Märsta på en tredje plats. Därefter har vi Wilmer Montan, tror jag att det kan vara i den tröjan. Men det är Wilde Elfvik som efter första kurvan i god ledning rullar på och här tar sig fullt in över mållinjen. Följt av Axel Norberg, jagad av David Pettersson. Och tajt följt av 953. Det är Elliot Odenhammar var det som heter. Åter på 24 tummarna, Cruiser 17 och som tar ledningen för Björn Ruber och Björn Wikblad i den ordningen. Det är Björn Ruber som jagar närmast och Fredrik som har ledningen. Men det är några cykelhinder och det krävs något alldeles extra här, men han närmar faktiskt när de går in mot sista kurvan. Nu är det inte så långt kvar, men Fredrik har ledningen. Björn får en bra kurva. Vi ser vem som lyckas få meterfarten innan vägen in i mållinjen. Det är riktigt tajt på slutet, så jag säger ingenting. Det är Fredrik Bodin och Björn Rudberg sida vid sida in i mållinjen. Och vi har sen Björn Finblad från Älvsjö. Simone Jack och Elvira vi har ute på banan just nu. Simone och Jacki där uppe. Det är Jacki som har ledningen. Simone får jaga och Elvira där bakom. Jagar också på. Men det är så snabbt Järnel här som får fighta. Den här gången Jacki vill ledningen när de går igenom den andra kurvan. Simone har ett par cykellängder att jaga i kapp om hon ska kunna göra något åt det här. Nu tar de på sista kurvan in på sista raka.
Det är Jackie Bjärnel, Simone Bjärnel och Lina Pettersson, flickor 10 år. Klubbkompisen Love, den är riktigt tajt mellan Maximilian och Rasmus. Just nu Rasmus på, nej, Maximilian på tredje plats följt av Rasmus. Ungefär är Maximilian i röd. Men det är två LK-åkare fortfarande i ledningen. Det är Aron återigen som tagit ledningen i detta hit nummer 6. Rulla på, det är där lite längre upp, vi får se Love och Maximilian. Men det är lite för långt mellan cyklarna. Inga fighter på sista sträckan. Då har vi pojkar 11-12 år. Stefan Tihonov, Stefan Nordin, Zacharia Falk, Ulrika Pettersson, David Eriksson, Joel Andersson, Axel Gustafsson ute på fältet. Vi har en Orion 3 ledning, det är Zacharia Falk följt av Stefan Nordin. Med någon cykellängds marginal rullar de in mot andra kurvan, Zacharias och Stefan. Ja, här är en liten fight där uppe i täten. Stefan jagar och jagar, han vill gärna skicka. Ledningen tätt av Stefan Nordin från Märsta. Tredje plats här, rullar över sista rakan. Det är 281, Axel Gustafsson från Uppsala. Vi har David Eriksson. Vi har Stefan Tihonov. Vi har två uppsala-åkare som från varsin sida går in och möter mitten och tar ledningen i nummer 8. Vi har i ledningen Lovis Hörman före William Ingels. Och därefter har vi Melvin Molén och Alvin Fonsson. Det är tajt i täten. Det är Lovis Hörman före William Ingels som nu går in mot sista kurvan. Någon stycke längd. Emellan. William håller greppet från sista kurvan in över sista rockan. William och Love. Behåller ledningen ut ur första kurvan. Jesper och Hugo jagar därefter. Det är inte mycket, det kan hända mycket här när de är inne i våran anraka. Men Tage behåller greppet om det här hitvarvet. Jesper jagar och jagar, han närmar sig. När de går in i sista kurvan. Det är om Jesper kan få en bra kurva. Men Tage har fortfarande ledningen när de rullar in i sista rakan. Men det är riktigt, riktigt tajt här på slutet. Och Vincent som är ute på banan. Oskar i ledningen igen före Arna. De har dragit ifrån övriga fältet lite grann. Einar hoppar in i andra kurvan där. Närmar sig. Men det är en bit på nu. Det är Oskar. Det är Arnaud. I den ordningen som rullar in på sista rakan. Inga stora fighter här. Utan Oskar rullar in före Arnaud. Och Einar därefter. Och Vincent Molén. Jag har
Tusk i Timberdin i ledningen för följt av William Levin och Gabriel Mårtensson. Trippel på andra rakan in i våran andra aktionkurva här. Där Kim i ledningen. En ganska ont aktion just nu. Där de går in mot sista rakan. Kim, William och Gabriel.